AKB, välkommen till Heta stolen. Tack. Min första fråga till dig är, skulle du lämna mig om jag röstade vänster? Kanske. Sova ute, absolut. Har du någon gång fejkskrattat åt mina skämt bara för att vara snäll? Ja. Det var väldigt... skämt, ja, vilket skämt vill man veta. Det är så ofta. Vi ska bli lite mer privata. I söndags kväll så var det ju du, ja du minns detta, ja. Det var du som skulle gå ut med vår hund Bodil för sista kvällspromenaden. Det var ju novembernatt och det var ganska mörkt ute. Du kom hem väldigt snabbt och sa att nu har hon kissat. Sen var hon väldigt orolig och rastlös hela kvällen. Ljög du för mig i söndags kväll? Nej. Det. Varför skrattade du så mycket innan du sa nej? Jag tror att hon kände att hon måste bajsa. Aha. Det har hänt olyckor förut. Mm, det stämmer. Vem är jobbigast av Jan Björklund och Annie Lööf? Det är väldigt svårt att välja. Mm. För att båda är så jobbiga då, eller vadå? Båda blir det. Det finns ett gammalt påstående att man aldrig kan lita på en folkpartist. Stämmer det? Ja. Vem tycker du är smartast av dig och mig? Du såklart. Nästa fråga är, behöver jag ju inte ställa, känner jag, för den är när ljög du för mig senast? Första frågan. Första frågan, ja. Mm. Inte den här sista alltså. Nej. Nu så ska du gå in och vara mer ärlig tycker jag. När var du som stoltast? När vi gifte oss eller när du blev vald till partiledare? Självklart ett. Självklart? Det första. Det första, ja. Ja. Vem tycker du i den förra regeringen var den mest korkade personen? Nej, men det blir också så här politikers svar på. Det blir det, alltså. Ja, ja. Det skulle behöva utredas länge. Utredas och sondera. En komplicerad fråga, det kräver sonderingar hos många. Och på andra plats? Kräver ytterligare sonderingar. Det kan jag, okay. Kanske en omröstning till. Mm.